Vad är an dig? Den här frågan har jag fått av tillräckligt många människor nu på sistone för att jag känner att det är läge att göra ett klipp om det. Så det här är, har du ett öppet sinne och är nyfiken på vad an dig är, the story so far, kolla gärna på det här. Okej, jag ska göra mitt bästa för att sammanfatta, koncentrera. Jag drar gärna iväg och berättar. Men historien om an dig börjar när alla andra historier också började. Det var såklart när allt skapades. Du, din historia började ju såklart när allting skapades. I början av allt. Vid tiden för den första sången. Då började din historia. Men vi hoppar fram lite. Jag fick höra talas om an dig första gången när jag skrev min första bok. Och det här är ingen smygreklam. Här ska du verkligen bara köpa om du känner dig så här, oh, den här måste jag ha. För jag har inte så många kvar och jag vill helst att de kommer till folk som här låter som omvänd psykologi. Ja, skitsamma. I slutet av den här boken, min första bok som kom ut 2009. Då pratade jag med en trevlig karl. Den här boken, de tog, fick ett eget liv. Så jag läste ju böckerna samtidigt som jag skrev dem. Men då är det en karl som säger, aha, han kallar mig för Andej. Och tidigare i boken hade jag haft namnet Somnos. Somnos, och det betyder den sovande ungefär. Och Andej, då tänkte jag, wow. Då får Andej, det är alltså när jag har vaknat. Sen fortsätter den här historien och tar en hel del, massa konstiga vändningar i de här böckerna. Det är drömmar och visioner och en massa intressanta saker. Bok 2 kom ut 2012 och sen hände inte så mycket mer kring det där. Utan jag släppte det och jag gjorde en massa andra saker. Jag var pappa och jag jobbade och så vidare och det hände inte så mycket. Och sen hände det så att jag åkte på en helg med några vänner till en stuga i Värmland bara. Vi hade en fantastisk helg. Vi diskuterade livet och meditera och var en sån där helg man diskuterar livets intressanta djupheter. Jag hittade på ett nytt ord. Men diskuterade livet. Och då var det en tjej där som frågade, du, när inkarnerar du? När kom du in i din kropp? Det var en sån helg. Vi ställde massa konstiga frågor. Eller konstiga, massa spännande frågor. Och då insåg jag att jag har liksom aldrig riktigt tagit plats i min kropp. Det här är jättespännande. Jag har liksom duttat in och ut. Mitt medvetande har duttat in och ut i min kropp under hela mitt liv. Och det är därför jag inte minns speciellt mycket av min barndom. Eller, ja, det är ganska svart. Jag kommer inte ihåg när jag slutade nian eller studenten. Eller sådär. Så det är väldigt svart och det är för att jag inte var där. Så då valde jag medvetet den här igen att inkarnera. Jag sa att jag väljer att inkarnera. Jag väljer att vara helt och fullt i min kropp. I min fysiska kropp. Jag väljer att fylla mig själv med mig själv. Och sen dess minns jag massor. Det här är jättespännande. Så nu är jag mycket, mycket mer i min kropp. Och det här har jag insett var en förutsättning för vad som komma skulle. Sen några veckor senare, då råkade jag vara i USA några veckor. Och dagen innan jag åkte hem till Sverige igen, då råkade jag vara på en workshop med en kvinna som heter Esther Hicks som kanaliserar Abraham Hicks med en grupp med spännande entiteter. Och då hände någonting, då knäppte det till någonting i mig. Jag insåg att det här är ju det här jag vill göra också. Jag kände att det här var ett djupt kall inom mig som sa att det är så här du ska agera. Allt du har gjort hittills har bara varit förberedelser. Du har liksom låtsats vandrat olika vägar. Och då tänkte jag, wow. Och det här satte verkligen skaka om mig. Jag kände det. Det är också en kraft i att vara ett rum med, jag tror det var 300 andra personer som är på precis samma läge. Eller som är liksom, ja, som är nära. Alignment, som jag kallar det. Det blir ett annat klipp. För det är det handlar om, mitt uppdrag, alignment. Okej, så åkte jag hem. Jag tror några dagar efter jag kom hem från USA satt jag och mediterade som vanligt på kvällen. Och så fylldes jag av en otrolig kraft. Det var en blandning mellan styrka och lugn och ja, kärlek och visshet och total enhet och jag vet inte, en massa ord för att förklara någonting som inte kan förklaras. Jag kände mig otroligt stor och tidlös och det var som att alla svar jag någonsin hade kunnat önska mig fanns där.
Och det intressanta var att när jag hade tillgång till alla svar så fanns det ingen anledning att fråga. Samtidigt som jag var i det här otroliga tillståndet av någonting jag inte kan beskriva, så kom namnet Andej upp i mitt sinne. Det var som att det stod Andej i min, ja, för mitt inre öga. Och då tänkte jag, wow, så det här är, då tänkte jag, oj, då minns jag mina böcker, nu kan, har jag verkligen vaknat nu. Har jag nu blivit Andej? Och jag kände på det och tänkte, wow. Så jag, då började jag skriva under på Facebook, Andej. Inte bara mitt namn utan Sven Alex, och så skrev jag Andej också. Jag kände, men nu är jag Andej, nu ska jag acceptera det förkroppsliga Andej. Och sen gick det några veckor till, då var jag på ytterligare en helg med vänner där vi diskuterade livet och hade djupa diskussioner och verkligen aktiverade varandra. Det är främst när man umgås med människor som är på samma vibration, att man verkligen stärker varandra. Och man drar fram saker i varandra som inte skulle komma fram annars. Så det blir en synergi och en förstärkning av energierna. Och då fick jag i en meditation insikten om att Andej är inte jag alls, utan Andej är ett helt folkslag. Det var ett helt folk. Jag fick en bild av att det var en otrolig massa entiteter. Jag skriver inte människor, men otrolig massa medvetanden som befinner sig på, inte på en plats, utan mer på en, jag vill inte använda ordet dimension heller, för det är svårt att förstå om man kan förstå tre dimensioner och eventuellt fyra om nu tiden är den fjärde. Men när det blir femte dimensionen, då man kan leka med ord, men om vi säger så här, det är mer som en kanal. För en kanal är inte på en viss plats. Mix Megapol eller Energy eller Riks FM eller P3 är inte på en viss plats. Det är inte så att du åker någonstans där lyssnar på P3, utan du bara ställer in och så tar du emot det var du än är. Sen att det sänds från en viss plats just då, det är en annan sak. Men så jag använder hellre kanal än dimension. Så Andej är en kanal. Och mitt uppdrag, fick jag veta, det är att vara ambassadör för Andej på jorden. De kallar mig till och med kung av Andej. Och nu tänkte jag, när jag fick det här i meditationen, tänkte jag, okej, okay, nu har du tråkigt. Nu hittar du på någonting för att få mening i ditt liv. Och du hittar på, ja, det är lite hybris, det är storhetsvansinne och megalomani och allting. Kung av Andej, okej. Okay. Ja. Tjena. Men då tänkte jag, ja, men vi leker då. Vi leker med det här. Och vad innebär det om man accepterar en sån sak? Om du är man, vad innebär det? Det är för dig att du accepterar att du är kung över någonting. Och är du kvinna, vad innebär det för dig att acceptera att du är drottning? Det innebär för mig att vissa grundläggande mönster aktiveras, som heder, sanning, integritet, mod. Det går inte att agera hur som helst om du accepterar att du är kung över någonting. För du är en representant. Du är liksom ett center. Kung och din drottning då, det blir som ett en åtta, en dynamisk evighetseld som finns i mitten av allt, som är det, som en slags nav i ett hjul. Så jag accepterar det här. Kung av Andej, jag tänkte, ja, men okej, fränt. Så det jag ska göra nu, mitt uppdrag, har jag fått veta. Och det här är som sagt en story, den är ju pågående. Men det är alignment, och det ska jag spela in ett annat klipp om, för det är en diskussion i sig. Men det var det som hände med mig. Jag kom i alignment, jag kom i kontakt med mitten av mitten, min egen kärna, mitt eget center. Och där i vårt center, i ditt center, där är källan. Det finns inget avstånd där, varken i tid eller rum, mellan dig och källan i mitten. Så Andej, för att sammanfatta, det är en kanal som är fylld med medvetanden som lever
på ett sätt som är väldigt, väldigt nära källan. Och de här entiteterna, det skriver jag i min bok också, när de reser, de behöver inga farkoster som andra rymdgubbar och rymdgummor, utan de bara släpper form och så tar de form där de vill vara. Och det här innebär ett ganska intressant resande, för det är helt fritt i tid och rum. Och hastigheten är snabbare än, ja, den är helt obegränsad. Det tar lika lång tid för mig att tänka på min tumme. Oj, vad just då. Tänka på min tumme som det tar att tänka på solen. Och det tar lika lång tid för mig att tänka på vad jag gjorde för en minut sedan som vad jag gjorde för 10 år sedan, om jag kommer ihåg det. Så tanken är helt fri i tid och rum. Det enda som begränsar tanken är jag själv. Så de befinner sig på en plats som är otroligt fri. Och den är otroligt kärleksfull. För det är ren kärlek, och kärlek är ett ord. Vad vi lägger i det, det är väldigt olika för var och en av oss. Så är det om dig. Så jag ska förmedla information, en ton, en vibration från Andej. Och min vision, det har varit i många år, jag inser det. Det är att vara så pass ren och stark och tydlig i min egen vibration, i min egen ton. Att andra som är nära alignment, det är de enda jag ska bry mig om. De som redan är nära alignment, de ska få hjälp att snäppa in i det här. Det är mitt uppdrag som det känns nu. Sen kan det såklart utvecklas. Så, Andej. Vi är Andej. Nu ska jag avsluta det här med att se vad Andej, vad alla de här entiteterna vill säga till dig just nu. Eller så, vad vill de ska komma igenom just nu? Det här är första gången jag gör det här i video. Jag har gjort det många gånger själv i min egen privata sfär. Och jag får massa intressanta saker. Men nu är det för första gången jag ska göra det. Koppla in mig på den här kanalen och förmedla någonting direkt från Andej. Vi ska se hur det går. Okej. Okay. Så där, jag har gjort flera tagningar om det här. Jag ska öppna och kanalisera Andej, och det är helt tyst och tomt. Och jag tänkte, ska jag bara sitta här? Okay.
Precis som du är. Du är djupt älskad. Kan inte vara på något annat sätt. Vi ger han dig. Och vi påminner om att glädje är något av det heligaste som finns. Något av det heligaste som finns. Glädje och njutning. Du är ett magiskt mirakel. Tack för att du finns och för att du är du. Du behövs.
solen som går upp i ditt hjärta. Spränger bort allt som inte är du. Och det kan vara jobbigt ibland. Det kan vara påfrestande, för vi vill gärna hålla i våra gamla sanningar, hålla i våra gamla verkligheter. Men du kan inte hindra din inre soluppgång, precis som du inte kan hindra solen att gå upp varje dag. Livet stannar aldrig. Och du mår som du gör, du är som du är för att du är viktig. Det är någonting stort som vill födas i dig, genom dig. Och det är du själv. Ja. Vi är an dig. Puss på dig.